En är boiler. Dog. En till boiler. Vad fan var han? Nej, inte en boiler. Pool heter det. Oj, spacebara någon till oss. Du är helt sinnessjuk, Space. Nej. Oj, jävlar, banan, AVP. Banan? Jag tar bananen nerifrån. Ja. Åka av den. Jag kör pool. Avsmokad. Oj, jag har inte ens skit. Ta den du. Släppar du. Släppar du. Vatten B nu också. Omligger. AV kort. Två stycken kort. Vad fan var han? Monster. Bakifrån heaven än. Jaha. Försök hålla heaven. Åh! Jag är så jävla bra! Nej. Nu har vi. Nej, inte han. Nej. Det spelar ingen roll. Det är nästa avsnitt där du gör en jätte... Nice call. En jättechok på en fin clutch. Ah, nej. Tack för att du var med. Det är den du släppte idag. Två fight också. Jag blev dunderflashad av den dock. Var det din eller hans flash? Nej, det var inte min. Jag dillade den nästa. Nice. Bomb connector. Sista kommer. Bra Vegard. Jag har 13.37! Fan! Jag rörde en klipp och kille så fick jag. Förra. Förra gång. Det var inte så. Jag håller dig, Nick. Du kan backa. Fan vad den är bra. Ja. Jag vill nog ha tillbaka kontrollen här lite. Oj. Jag kan flasha på dig. Nej, det behöver jag fan inte. Jag flashar ändå, Lek. Okay. Den nu håller du. Följ med dig, jag håller. Bra. Wow. En är nära. Go. En är bra. Bra. Nice. Bomb droppar appa. Jag behåller kontroll av det. Mitt. Yep. Nice. Kan jag få hjälp med bomb? Ja. Jag kommer upp. Ja! Hjälper du? Oj, oj, oj. Plötsligt så är jag inte värdelös. En på B-site. Överlev, bra Lek. En kort. Nej, en var A, men han sista är död. Kort. Det är sista kort. Sista, ja, kort. Sista kort. Jag drar upp då. Ja, jag drar upp till A. Ja, gör det. Bomben är på A, så... Nej. Vad sa du? B. B. Korta. Flasha bakom dig. Han är monster eller dildo. Smoke. Nej, han är framme vid bomb. Det är ju för fan jag. AVP någonstans med en monster. Här är den. Eller... En är låg. Jag kommer runt B. Jag kommer på väg. Jag är connected. Hörn, garanterat. Hörn. En hörn. Död. Okej. Okay. Död. Ta, se till att ni får med kolten som ligger vid väntan. Vänta! Jag tror det blir exit här alltså, Lek. Okej.
en AVP. Sick. Fall back. Inte bra, Alec. Köp mig! Oh. Sista okänd, eller? Nej, han var mid, sa du. Nej, okänd. Jag vet inte. Var han som var topp mid död? Ja, jag tror det. Okänd. Inga ljud nu, förrän vi är nära. Nej. Och han där. Bra igen. Nu kör vi, nu kör vi. Ja, det är tabbat. Tackar in, tackar in. Alltså, hill. Hold mid. Jag sitter, jag kommer. Ja. Jag har marken på ramp här. Vad gör du? Alltså, jag kanske skulle ha sagt att jag smokar det, men jag har inte räknat med att du skulle lägga en molly. Nej, jag såg smoken. Var ranken nu, ja. Jag trodde inte du ska hamna så långt. Jag har pushat ner B. Du är väl i varje runda på något sätt. En anka. Bomb droppad mid. Jag kan acea. Det är ingen anka. Hallå, han var där inne. Jag menar inte anka. Jag ville bara veta. Jag visste att han var där. Wow. En måste vara låg. Ja. En hoppade ner mot ja, han kastade en dålig måltav. Trappa. En är vita. Jag nejdar han. Vita då. Gör han inte? AVP ligger vit. AVP ligger. Ingenting av. Folk här. Nu kommer jag om snart. Ja, han vet det. Nu kommer jag att om. Så jag har du mid, Svi? Jag har mid. Va? Kort dog jag bland. Nej, det kan inte ta ut. Okej. Backa. Bra, Nick. Jag älskar det här vapnet alltså. Leben. Ah! En på B-side. Hörde han? Jag är vänta. Eldasby, då är ja. Dildo. Alltså jag är så glad varje gång man får använda det kålet. Det är det bästa kålet på hela spelet. En deffar. Har du kit? Deffar du? Ja. Short va? Short? Nej. AB ligger barrels. AB ligger barrels. Dricka. Nej. Vi har ju oekos framför. Ja. Och då är det 15-15. Vi är bara fyra också. Han lämnade för de trodde som flora. Han vänta, den lämnar det här. Du kommer dö här! Snyggt! Jag vill actionfilm sexigt den. Ja, riktigt James Bond alltså. Nära. Lagt en scout sista. Easy. Kupplång. En är ballong. Ah, oh, shit. Grenade out. Mm. Nej, en till fortfarande är låg. Ish. Det ligger en Galil i Conne ifall du kan lyckas ta det dit. Sista trappa. Vad fan är trappan någonstans? Där du kollar nu. Ja. Han var där, men han behöver nog gå och hämta bomb för att planta. Bomb låg lång. Nice! Vilken runda! Oh, bra, Jakob. De har inte plantat än.
Ta hans picadoll. En monster. Båda nog mot B. Eller kommer bakom dig. Åh oh, jävlar, det var han. Åh! Oh! Så pikar han. Två siffror, tror jag. Ja, det är inte ens nätten målt att komma igenom till. Hade du lyckats med det för att magiskt sett så hade det varit det sjukaste jag har sett. Hej, Molla. Jo, ute på Palace, ute på Palace. Kom igen. Utconnected. Får det hilvire. Ja, ja. Fortfarande. Yes. Bomb droppar upp. Bomb, 3000. Tidig alltså. Ta jag en skar. En av P är där. Sheesh! Det är han som åker av så vi kan pika honom och döda han och döda han. Ja, jag pikar. Fan du, det är inga, jag tycker inte om den som åker där. Vi har en AV i mid. Oh, en till mid, vi kan. Lycka till. Vi har tappat mid. Har du död? Ja, det var igen. En B-trappa. Ja. Ace, vilka för fan, kom igen. Oj, Ace, system. Ace, penit, Ace, för helvete, vilka. Penit, Ace, vad gör du? Ja, det där var faktiskt jävla weak, alltså. Nej, det där var ingen Ace. Det där var ingen Ace. Det där var ingen Ace. Kolla ut. Oh, hej. Ja, det här är lite skumt. Jag kommer att picka över den. Åh, oh, nej! Var? Där. Med ramp. Jag fattar inte varför de fortsätter gå med. Jag suger för att gå med. Han är B. En B och en med ramp. Bakom. Nej. Blått. Jag är dum i vet. Kan du riktningen? Nej, jag kan inte. Du är bara bättre alltså. Här säger jag folk. Jag lever. Yes. Du båda är. Du kan inte skydda bomben här från dig. Nej. No! No! Ta en banan, men fråga målsman. Och fy fan vad rötna bananen. Det var sådär. Alltid bra eller good pri. Har de prima bananer här eller? Det hade de på förra. Här är det bara... Det är prima bananer! Står det prima bananer? Jag kan inte se vad det står, men... Det, jo, det är... Prima bananer, va? Ja, det som var prima, ja. Fan, prima vad banan. Det var prima banan, sa du. I... Miskomat, finns det. Toalettpapper. Miskomat på burk. Fis. Fan, vad kul att göra en sån här mapp, alltså. Mm. Och så är det bara så här, en tjugondel av CS-community som fattar någonting. Alling, kom mot A. Så... Smoka CT. För att vi ska fejka liksom. Throw in smoke. De kan ha... en av dem har bomb, så det är inte jättemycket fejk. Fan, stackaren. Helvete. 20.
Har min mic varit mutad länge? Kanske. Min. Här är ingenting. Kristus. Snyggt, Mikael.